Men det skulle jag inte lika bra att sitta kvar, för jag var nog inte kapabel att vara den där skjutiga killen. Jag har stora problem med hela kroppen sin. Men det passar min, vi tar skärten nu. Du får bli, du tänker det för sur. Och du förresten, det här är förfest.